Tjenare. Ja, då... Lite udda nu då. Det var inte tanken att jag skulle ta itu med den här lådan, utan jag vill ju helst skicka bort det, för jag är växellåda, då blir man rädd. Men jag ska faktiskt ta loss i alla fall bellhouset och kanske bak bara för att inspektera. Jag ska inte göra någonting. Bara ta loss, inspektera hur det ser ut. Nu vet vi att det är 5-mans växel som håller på att krångla. Och 5-mans växel går ju här nere, så förhoppningsvis så kan jag se att det är någonting som inte är rätt här då. Men beakta, det är första gången jag tar isär en växellåda. Och ni tänker, va? En V160 första gången? Ja, det är så det är. Så jag tänkte jag ska ta loss bellhouset först för att kolla lagret där inne, så inte axeln wobblar, för då är det ju det som gör det. Och som en god vän sa till mig att går han sönder så kan jag alltid köpa en Quifi-låda. Eller hur? Så, men vi börjar med att ta oss alla. Det är 13 nyckel. Här är min till den här växellådan och en kapad för att ta loss. Så vi ska lossa alla de här bultarna runt. Sen så, vi kan komma närmare, så måste du lossa denna här uppe. Och det är en 22. För den sitter och håller i en axel här. Så tar du inte loss den, så får du inte loss bellhouset. Du kan låta de här vara kvar, ingen fara. Men den och alla andra måste loss. Och så sen så slår det lite lätt med en gummihammare, så ska de här komma av. Sen kommer jag visa er vad som är viktigt att hålla koll på, för det är några delar som jag löser här inne. Yes, men jag börjar med att lossa alla de här först. Har ju börjat med en här nu då. Så ska vi se, vi kanske sätter en timelapse när vi slår av den. Och så sen så kommer vi filma, så kommer jag visa vilka grejer då som man ska hålla koll på. Då ska vi se här. Om du ser in här, den plastgrejen, den kommer lossna för er. Denna. Det är svårt att se. Den plastgrejen kommer lossna för er. Så näbbtång. Kan jag slå lite till. Nu är den på väg ner. Så jag tyvärr måste lyfta eller få ut den lite mer bara. Så, jag har fått ut den ganska bra. Då brukar jag bara fiska upp den. Någon millimeter kvar bara. Så här ser den ut. Väldigt viktig plastgrej. Och då kommer vi till denna pinnen här, kommer ha lite små grejer. De brukar att lossna, denna pinnen här. Så nu slår jag väldigt försiktigt. Där ser ni dem. Där kommer de. De brukar ha en tendens att lossna. Så jag ska springa iväg och hämta lite fett, för det brukar man använda. Fettet ska hålla inne dem. Från pinnarna. Vi får se när vi slår. Man kanske ramlar ändå. Det får vi se. Den håller på att ramla ändå.
Istället för att låta den ramla då så kommer jag att fånga upp den. Så. Och så måste vi ta den ovanför där också, som ni ser. Det ligger en bricka kvar där. Och det finns 2 sådana. Så vi tar loss denna först då. Den vill inte stanna kvar. Väldigt ofta att de inte gör det. Nu ska vi se, nu följer hela axeln med. Den kommer stanna snart. Där. Och då tar vi den. Så sätter vi ihop de som är i samma axel, sätter vi ihop så du vet att de tillhör varandra. Så lägger du dem på ett säkert ställe så du inte tappar bort dem. Jag har numrerat alla bultar här framme och lagt alla grejer så jag vet var jag har dem. Nu kommer vi till nästa. Och som ni ser, den är vertikal så den lossnar inte lika lätt. Men man ska ändå vara försiktig. Och här nu då, hade ni inte tagit loss denna bulten som satt här, den 22an, så hade han legat emot här och ni hade aldrig fått loss bellhouset. Så den måste bort först, sen kan man få loss här då. Så nu är i stort sett bellhouset borta, så nu ska jag bara bära bort det i stort sett. Det är väldigt söligt, vi hade tömt oljan. Vi hade tömt ur oljan innan, men man får ju inte alltid ut oljan, så ska vi se här. Ja. Jag får på mig handskar. Så jag får bort så att det inte blir så smutsig. Så där ja. Vi vill inte göra ner den nya bänken, va? Och med en första titt så tråkigt nog så ser den ju, det är det här lagret jag menar. Så det här lagret ser faktiskt inte ut att vara dåligt, så tråkigt nog så är det inte det som gör att mammans växel håller på, så vi får inspektera mera. Nu vi tog loss bellhouset som ni såg. Och vi hittar faktiskt inget problem vare sig denna eller denna. Den här glappar lite, men jag tror den blir uppstadgad av bellhouset. Ja, då blir det att vi får ta loss det bakre case med. Så för att få bort det bakre så måste man ta bort de här denserna. Och givetvis den och den också, det vet jag ju. Och den med. Så vi tar bort de här denserna så länge. Och de ser ungefär ut som liknande den här. Jag kan ta loss den här så ni får se. Det sitter alltså en kula som sitter i hålet som trycker ner på axeln. Och med hjälp av denna fjädern och bulten då, eller denna denten då, så håller det tryck mot axeln så axeln inte wobblar där inne. Så att de måste av för att få loss denna, för du får inte loss denna när det är tension på alla axlar. Så de här är på väg av. Så vi kan visa när vi tar av en, så ser ni alla där med. Man behöver få den upp så jämnt som möjligt. Men nu ser det ut som att han har sneat. Se, nu åkte han ner lite. Så kommer jag säkert kunna få upp den här då. För det är så himla tight clearance däremellan. Det blir svårt för att komma ut. Upp där. Vi måste samla fram hårt. Man måste få hålla nivån lite där. Det blir ner där. Där är det snart. Här ska vi se. Ni ser ju på den. Om ni kollar så är den lite tjockare där. Så det finns ju nästan ingen clearance alls. Men det är för att när du slår i den här sen, då ska den sitta där. Ja, då är den av. Tar du en näbbtång. Och så tar du upp den. Och för en riktigt professionell så ska du ha en magnet, för det sitter en kula där nere. Men eftersom jag inte hade någon magnet så hittade jag en bitshållare. Och det finns ju alltid lite magnet på en bitshållare. Så jag gjorde så här att jag
stoppar han där och så följer jag. Oj, nu tappar jag. Oj, det var nära. Vi ska se, jag har en till magnet på sidan av det. Så om jag håller magneten så på sidan. Vi ser om ni får med det här på kameran. Kommer han bara pang. Där, kolla. Och där har ni den. Och det är ju en helt vanlig kula då. Och vi numrerar ju upp allting för vi vill verkligen sätta tillbaka allting så det fungerar igen. Så vi numrerar ju upp det så att vi lägger det i varsin handske. Och så numrerar vi 1, 2, 3. Och som ni ser på lådan här så har vi gjort hålen. 1 och så 2 är ju här. Och så 3 kommer vara här och 4 där då. Sen tar vi loss damm. Och det är nog bara att sära på de här låsningarna. Och så sen tar vi loss den här, det är en 32. Och så sen får man trycka ganska hårt för att få loss denna då. Sen så ska vi ta loss de här 13 bultar. Inte 13 bultar utan 13 millimeter hysa. Och så ta loss dem. Och så göra samma variant då, att du slår med en gummiklubba. Ja, där du kan då. Så ska det lossna. Denna var jag ganska säker på när jag tog loss. Jag visste att de här skulle vara där. Men denna har jag aldrig tagit loss innan. Så det blir en första gång för mig att ta loss den här. Så vi kommer filma i realtid. Så kommer ni få se om jag fuckar upp eller om jag gör det korrekt då. Men som sagt, ni får vara med. Så om ni själva vill renovera en V160 eller renovera, inspektera. Så kan ni ju lära er av mina fel då. Och så kanske ni lär er att man tar loss de här och skit. Yes, men vi tar loss sista damm. Den behöver ni inte se för ni såg ju hur det gick till när vi tog loss damm. Så tar vi loss damm och så denna flanschen. Och så sen så får ni komma tillbaka när vi har tagit loss alla 13. Alla de här bultarna. Och sen när vi försöker slå ut den här då. Nu har vi fått ut de här dents. Det kallas inte dents, jag sa fel innan. Detent ball spring är det riktiga ordet. För det är ju en ball och en spring. Ja, you get it. Det är de 4 ute. Och vi fick även av denna. Inget super svårt heller. Du tar bara loss låsningen som sitter över här. Så. Och så sen så ser ni så är det en liten pinne där så. Lossnar den. Jättelätt. Och så är den rengjord där. Vi fick ju loss den här mutterknacken så tog det 1 sekund för så det är jättebra mutterknack. Men vi får inte av denna. Och av den simpla anledningen är att du måste ha en klo som griper tag och pressar ut den då. Så vi avbryter det. Vi kommer inte köra mer på växellådan. Utan vi åker och köper en sån klo. Och sen idag sen så ska vi göra lite andra grejer idag så vi får se om vi kanske hinner ikväll och dra loss den och denna. Men vi får se. Allt kommer säkert hamna i samma film då. Men det kanske är nästa dag eller liknande. Så vi avbryter och så låter vi lådan stå här. Tills vi är tillbaka. Men som sagt, inget fel här framme som en vanlig dödlig som jag kan se i alla fall. Förutom att det kanske glappar lite, men det får vi se. One eternity later. Då har vi köpt en sådan här. Typ en klo. Och så gasar det här så ska han slå ut då. Så vi får väl se om han pallar med trycket eller inte. Om han kommer ut eller inte. Ja, kanske... Nej, nu jävlar lossnar jävla kuken istället. Får vi göra om det. Han sitter så dåligt här nere. Jag ser om vi får till den lite bättre. Nu drog jag ju iväg den som fan också. Det är ett skitbra spår här inne i alla fall så jag tror det är meningen i alla fall att du ska använda. Det är en sån här i alla fall. Ska se då. Nu så är den lös. Så. Och beakta Biltemans kvalitet här. Nu ska vi se, jag ska hålla här nere. Okej, oh yeah.
bra att ha ibland. Ska vi se vad vi har här då. Så massa skruvar. Ja, då har vi kommit lite vidare. Vi satte på bellhouset igen för att kunna ställa lådan upp. Det går inte att ställa om inte den sitter på. Så ska vi ta loss alla de här. Ni ser jag får börja lite. Så sen är det bara dra ut den så ska vi kolla vad som finns här i. Det ska bli intressant. Ni kan hänga med lite när jag kör. Nu ska vi banka loss den här så jag tänkte ni skulle få se. Det ska vara ganska smärtfritt. Jag tog väl i när jag sa smärtfritt. Det kommer det inte bli. Tar vi fram Gunnar här. Oh god! Så ska han lösa det. Han står på 2 pinnar så jag får tänka på sånt när de ramlar av. Vi kommer nog behöva 4 händer så vi får avsluta filmningen lite och slå lite extra hårt. Så vi återkommer snart. Uh-oh, retard alert! Så det är, nu har vi fått löst biffen så nu så ska vi lyfta. Vi har inte lyft än så vi ser här vad som händer. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ser ut som en gaffel följer med. Det vill jag ju inte att han ska göra. Vad lossar på dem då? Ja, han var bara lite trög. Han behöver lite övertala. Sådär. Då ska vi inspektera och se om vi hittar några fel. Här är de här, ni kan se här. De här dents som jag kallar dem. Här sitter de ner och de fjädrar ju när du byter växel. Så där sitter de. Så vi ska helt enkelt bara ta en kik. Vi ska inte göra någon större reparation. Jag vågar nog inte ta loss hela den här axeln. Det är jag för rädd för. Men vi ska ta en inspektion så återkommer vi. Ja, eftersom inte vi kunde hitta något fel på både fram och bak. Eller något uppenbart fel i alla fall. Så får vi faktiskt köra vidare till autogruppen. De är ju om man säger så lite mer verkstadsvana än vad jag är. Så tanken är att de ska ta isär den och så kolla den. Men jag ska sätta ihop den sen igen. För jag hade tänkt att när man ändå isär lådan så tänkte jag byta packboxen fram. Och så tänkte jag även byta packboxen bak och växelgivarens packning. De har beställt så de är på väg. Så det vi gör nu det är att vi tar isär båda bellhouserna och även den som jag visade innan då. Så kommer vi ta isär allting som faller isär. Ni kommer ihåg de här 2 sakerna här som sitter här innanför som ramlar isär. De tar vi loss så de kommer bara kunna slå av båda de här och så kolla och inte behöva typ greja någonting. Och så lämnar jag några bultar kvar så ifall de vill dra ihop den och så kolla på något konstigt sätt. Vad vet jag. Men jag skickar med lite sådana grejer och förbereder lådan för att de ska ta isär den så lätt som möjligt. Så hoppas vi att de hittar något litet fel som är lätt åtgärdad och så sätter vi på den på bilen igen och ut och gasar. Det hade varit skönt. Yes, men vi ska bara plocka isär allting och lägga ut den i bilen så hörs vi senare. Så, då har vi lastsäkrat växellådan och ska dra iväg. Som ni ser så kanske inte ser jättelastsäker ut men det är den. Han sitter ganska bra och skulle den åka in så har vi lite där. Så, då drar vi iväg.
Så då var lådan inlämnad på Autogruppen. Så vi har tagit isär den en liten snabbis. Jag ville bara visa vad jag trodde var felet, och det var ju denna. Men det kanske det inte är, det märker vi. De ska ta en snabb kik så får vi se vad som är problemet. Vi får ju hoppas att det inte är något större fara med lådan. Så får vi börja bygga på motorn så länge. Så får de grejer med växellådan.